Jo, kul. Jag trivs väldigt bra här. Det är kul. Jag träffar alla. Träffar mina vänner, familj, laget. Det är alltid bra stämning här. Det kommer mycket folk och hejar. Så det blir alltid, lite av en festhelg här. Passa på här på tennisen. Så jag ser fram emot det och ser fram emot att träffa folk. Jag gillar att intresset är där. Jag tror det är jättebra. Förhoppningsvis kan många unga komma hit också. Om det har varit kul om vi kunde ge många av dem biljetter, så du vet, jag tror det är här många av dem kan inspireras. I alla fall så var det för mig och min bror när vi var yngre. Vi kollade på Davis Cup i Lidköping, kommer jag ihåg. Ett starkt minne av Robin. Jag kommer ihåg Robin vann, kastade ut sitt rack och så fångade jag det. Robin, jag känner du sen tidigare, men vad är dina intryck av honom som kapten? Grym, tycker jag. Grym. Han är såklart en av våra största spelare genom tiderna, så han har mycket bra grejer att komma med. Och vi hoppas, jag i alla fall, men jag tror vi alla passar på att ta chansen och lära oss så mycket som möjligt av honom. Du har ett fantastiskt år bakom dig. Hur själv, skulle du själv summera det med några meningar? Jo, det var bra. 100%. Det var väldigt kontinuerligt. Många bra resultat, vilket jag gjorde mig glad. Att det inte bara var en vecka som var bra. Det har vi jobbat mycket med. Så positivt år och nu gäller det bara att kunna göra det igen. Vilka mål har du satt upp för dig själv det här året? Jag är inte ens som sett så mycket mål, men det skulle vara kul att kunna bibehålla vad jag åstadkommit under året. För att sen, jag känner att det är lite mycket är väldigt nytt. Det är mycket svårare, både mentalt och du vet, spelmässigt. Så, för mig hade det varit, jag hade varit väldigt nöjd om jag kan, du vet, ha ett år där jag etablerar mig och spelar. Klarar att hålla av samma ranking, men jag har ju bara spelat ATP-matcher. Så, och sen därifrån ta vidare steg där jag känner att jag har kommit in lite i det, men just nu, varenda match jag har spelat hittills har nästan varit Challenger semifinal motstånd, så det är lite nytt, men vi jobbar med det. Känner du att förväntningarna så utifrån ökar på dig? Är det någonting du märker av? Nej, men nu kommer man ju lite, det är också en ny grej, nu förväntar sig lite. Som du säger, när man spelar vissa matcher, det är bara okay, men den här ska man vinna. Och jag kanske möter en topp 90-spelare, vilket kanske mitten på förra året eller in mot slutet kunde vara en bra bragd. Där folk skrev om att det var en bra vinst och nu ska det liksom bli typ som i Marseille där jag slog Gasquet. Ja, okej, okay, shit, det här ska vara en liksom rutinvinst om jag vill konkurreras med de här. Så det är nytt och ja, lite kanske då för övrigt. De saknar sina två högst rankade spelare. Hur ser du på Chile på motståndet? Jag har inte lagt så mycket fokus på det för nu, de här, jag tror det blir första gången de får spela kanske. Och jag vet ju själv hur det var då. Man tänder till extra mycket. Man spelar alltid nästan bättre än sin vanliga kapacitet. Så jag tror det kommer vara väldigt tufft. De kommer vara hungriga, väldigt hungriga. De får chansen att visa sitt land och även deras coach såklart. Så jag tror vi måste förvänta oss väldigt tufft motstånd. Lycka till i helgen. Tack.